Välkommen tillbaka, det är här Nick Ågren. Jag ska gå igenom tal i decimal form. Och det ingår i matte 1 A-röd och matte 1 A-gul. När man pratar om decimal form så pratar vi inte exakt, eller kanske även exakt. Kanske ni har lärt er att man kan skriva 1 som är 1,0. Eller man kan skriva som 1,000. Eller 1,00. Det är exakt samma. De är likadana. Det betyder bara att nollorna är inte signifikanta. De har inget värde just nu. Det betyder det. Men jag skulle ge lite exempel av att mellan två tal, kanske det är inte så rakt där, det är bättre om vi kan skriva på det här sättet istället. Okay. Om jag har två tal då, det här är 0, till exempel det här är 1. Jag kan dela den till 2 om jag vill. Jag kan dela den till 4. Jag kan dela den till 8 nu. Eller jag kan dela den till 10. Så om jag delar den till 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Om jag delar det. Om jag kan bara skriva en till. Så att det här är fortfarande min 0. Det är fortfarande min 1. Om jag delar den till 10. Till exempel här är 10. Tiondel. Det betyder att jag har den här en tiondel. 0,1. Så alla blir 0,2, 0,3. Och sen kommer man till 1,0 som jag har sagt här uppe. Men jag kan även dela den till 0 där och fortfarande 1,0 där. Jag kan dela även det till 1000. Så om jag, det här är min 1000 nu, eller 100 menar jag fortfarande, så kan jag dela det. Den här delen är 0,01. Alltså 100-del. Men man kan dela den till 1000, 10 000. Så det är oändligt många man kan dela mellan två tal. Så om jag skriver den som ni har i er bok, 9,582. Jag skriver bara en till. Den här 9 där heter en tal. Den här är kommatecken eller decimaltecken. Och de 5, 8 och 2 heter de decimaler. Så just nu jag har 3 decimaler. Så den första decimalen heter den tiondelstal. Alltså 5 tiondel heter den. Den här är hundradelstal. Så jag kan läsa den till 8 tiondelar. 8 hundradelar. Eller hela 58 hundradelar kan jag läsa det. Och den sista där heter tusendelstal. Så allihopa här nu är 582 tusendelar. Eller om du tänker bara på 2, då har vi 2 tusendelar. Ska vi titta en till exempel. Jämför talen så där. 4,2. 4,2. Och 4,13. Vi skulle jämföra den. Och vi har sagt
om du har två decimaler där, 4,13, och du har en decimal där i 4,2, man kan sätta in nolla så att det blir två decimaler bägge två. Nu ser ni att vi har 4,20 och 4,13. Då är det 4,2 som är större. Mm. Och i min nästa genomgång så tänker jag att lösa de exempel som finns i er bok, trots att ni kan läsa naturligtvis, men kanske ni vill också se. Så ni kan hoppa över naturligtvis också den där videon som jag ska göra nästa. Men jag ska gå igenom 11.35, 11.36 och 11.37 nästa.